Hej! Nu ska vi presentera oss. Hej, jag heter Marie. Jag kommer från Sverige. Jag pratar svenska. Jag talar svenska. Jag heter Marie. Vad heter du? Jag heter Marie är ett påstående. Vad heter du? Är en fråga. Vad heter du? Fråga. Jag heter Marie. Vad heter du? Jag kommer från Sverige. Varifrån kommer du? Var kommer du ifrån? Vilket land kommer du ifrån? Sverige är ett land. Vilket land kommer du ifrån? Varifrån kommer du? Var kommer du ifrån? Jag kommer från Sverige. Ett påstående. En punkt. Varifrån kommer du? Fråga. Var kommer du ifrån? Fråga. Vilket land kommer du ifrån? Fråga. Jag pratar svenska och engelska. Svenska och engelska. Vad pratar du för språk? Vad talar du för språk? Vilket språk talar du? Eller vilka språk talar du? Det här är en fråga, en fråga, en fråga och en fråga. Frågor. Jag pratar svenska och engelska. Svenska är ett språk. Engelska är ett språk. Och här är många språk. Många språk slutar på ska. Svenska, engelska, franska, spanska, thailändska, kinesiska, persiska, portugisiska, bengaliska, arabiska, turkiska, ryska. Det finns många, många, många språk som slutar på ska. Några språk slutar inte på ska. Till exempel urdu, mandarin, pashto, dari. Det här är hela världen. Allt. Hela världen. Världen. Ett land, många länder. I världen finns det många länder. Till exempel Sverige är ett land, Norge är ett land, Spanien är ett land, USA är ett land. Det är många, många länder. Många länder. Ett land, många länder. Vilket land kommer du ifrån? Jag kommer från Sverige. Vilket land kommer du ifrån? En världsdel. Till exempel Europa, Asien, Oceanien, Afrika, Sydamerika, Nordamerika och Antarktis. Vilken världsdel kommer du ifrån? Jag kommer från Europa.